Sandra, är jag hemma nu? Hej Sandra! Hallå? Gud vad det var regnigt ute. Sandra? Sandra, sover du? Får jag komma in? Sandra... Men vad är det här? Oh. Sandra, vad är det här? Sandra, vakna! Älskling, vakna! Mamma, jag är jättetrött. Men Sandra, har du sovit hela dagen? Och varför har du ätit en massa godis? Det är fredag imorgon, jag hade tänkt att spara den här popcornen. Sandra! Ja, mamma, ja. Vad är jag? Vad är Elin och dem? Elin? Sandra, du får inte ljuga om sånt här för mig. Ljuga? Ja, du har inte varit sjuk på riktigt. Va? Det har jag visst. Eller va? Vad menar du? Jag såg ju vad som stod på brevet. Eller det var väl meningen att jag skulle läsa det, eller? Va? Jag har inte skrivit något brev, eller? Va? Jo, läs här. Men det här är inte jag som har skrivit. Sandra, du vet att jag är besviken på dig. Du får aldrig göra om något sånt här, okej? Okay? Och bara för att du är kär i en kille. Det spelar väl ingen roll. Men mamma, var det verkligen därför? Ja. Men det var ju inte jag som skrivit här och... Sandra, jag tror inte på det där. Snälla, lova bara att aldrig göra om det, okej? Okay? Det är inte snällt att ljuga sådär, verkligen inte. Det får man absolut inte göra. Och imorgon får du gå till skolan, punkt slut, okej? Okay? Ja, gå imorgon, sen är det helg, okej? Okay? Det är ju lätt som helst, och plocka upp det här genast. Va? Åh... Vad är det? Tjejer, Sandra, 100-lappen. Oj, jag råkar visst glömma den. Glömma? Glömde du 100-lappen? Ja, alltså... förlåt, men jag tar med mig den imorgon. Jag lovar. Så lätt är det inte att smita undan. Vad ska jag göra? Kom fram hit. Jag tycker det ser så... Vad ska man säga? Fattig ut. Jag menar, dina kläder, de ser helt utslitna ut. Ja, det är kanske för att du inte har några pengar, eller hur? Men alltså, jag har fler pengar, men de är hemma. Jag lovar att ta min hundralapp imorgon. Jag måste gå nu. Hej då! Nej, du går ingenstans. Ställ dig där. Aj. Åh, tjej, titta. Sandra, blir hon nedslag? Åh. Kolla på den där tjejen. Vad coolt. Och vad glor alla på? Nej, inget. Nej. Det där är rätt åt dig. Nästa gång får du ta med en 100-lapp. Lova det. Ja. Självklart. Nej, men varför ligger du där på golvet och krälar, Sandra? Ja, det kan man verkligen undra. Ja, annars händer det där igen. Ja, jag lovar. Bra. Kom, tjej. Men vad ska vi göra? Vi måste göra något. Men vad ska vi göra i så fall? Alltså, det går inte att göra på något sätt. Vi kan inte säga till någon. Då kommer de bli arga. Men vi kan ju inte låta det här fortsätta heller. Vänta, jag vet. Stanna där. Ursäkta, är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Säkert? Ja, visst. Om du vill kan jag följa med dig till skolsyster.
Alltså, ifall det är ont eller så. Nej, nej, nej. Det är lugnt. Säg bara ingenting till någon. Snälla. Nej, såklart. Alltså, nej, nej. Jag skulle aldrig säga något. Alltså, ja, jag ska inte säga något. Okej, tack. Jag måste gå nu. Alltså, tjejer, vi måste göra någonting. Vi kan inte bara låta det här ske. Men vad ska vi göra? Det går liksom inte att göra någonting mot de där tjejerna. Jag menar, de är jättebitchiga. Alltså, de kommer gå på oss och börja mobba oss också om vi ser till. Det går liksom inte. Alltså, tyvärr. Alltså, jag önskar också att vi kunde göra något, men det går liksom inte. Nej, alltså, vi kan inte våga göra någonting mot dem liksom. Alltså, tyvärr. Ah, ja. Tycker bara så synd om henne. Jag vet, det tycker vi också. Eller hur? Ja, verkligen. Men jag är ledsen, men det går ju inte att göra någonting. Nej. Går det verkligen inte att göra någonting? Alltså, jag tror faktiskt inte det. Eller? Oj, det verkar som att lektionen börjar. Kom, vi måste skynda oss. Kommer du? Ja, jo, jag kommer. Nu. Okej, ja. Okej, då har vi alla samlats här idag för att den här idrottslektionen är lite extra speciell kan man väl säga. Jo, för idag så hade jag tänkt att ni skulle få lära er hur man paddlar en kanot. Och eftersom vi inte har några paddlor, eftersom de andra klasserna har ju slarvat bort dem så himla väldigt. Så att jag tänker att ni kanske också skulle göra det, så jag tänker inte att vi slösar på dem liksom. Ja, och så har vi inte så många. Så hade jag tänkt att ni skulle få paddla med pinnar. Ursäkta, man kan väl inte paddla kanot utan paddlor? Det låter ju helt konstigt, eller hur? Ja, ja. Elin, räck upp handen nästa gång. Men man kan faktiskt det, och jag tänkte visa hur man gör. Men vänta, det är väl ingen idé att du visar oss hur man paddlar utan paddlor? Alltså, meningen är väl att vi ska kunna lära oss paddla? Ja, fast nu är det så, Elin, att tänk om du vore på ute på en öde och så hade du, och så fanns det inga paddlor. Då, vad skulle du fått göra då? Jo, då tar man pinnar. Ja, ja. Så här nere som ni ser så har vi ett litet badkar, eller som en liten pool som ni ser. Och den hade jag tänkt att ni skulle få testa att paddla i. Har ni förstått? Ja. Okej, vad bra. Men då tänker jag att två stycken åt gången får börja med att paddla. Så har vi några frivilliga? Ingen frivillig. Någon som kanske bara vill paddla med mig? Vem skulle ens vilja det? Ja, vad är det? Kommer ni inte ihåg planen? Vadå för plan? Du vet vad jag menar. Måste jag verkligen? Kom igen. Vad tror du att hon ska göra? Jag menar, hon kommer aldrig våga säga till. Jag menar, han är så feg. Okej, visst. Men då får du göra jag. Men bestämde jag att du skulle göra det? Kom igen. Var inte så feg. Det är klart att du kan göra det. Kom igen. Någon måste. Någon frivillig. Men vänta. Jag har inte planerat hur vi ska få med henne. Och alltså, jag tänker aldrig göra det. Glöm det. Tänk om jag ramlar. Alltså, jag vill inte ramla med de här kläderna på. Du måste göra det. Nej, men, måste jag. Kom igen. Vi har en frivillig. Vill du vara en frivillig? Det trodde jag aldrig om dig. Nej, nej, inte jag. Men vad bra, kom då. Nej, nej, alltså. Nu blir det lite fel här. Det var Therese. Therese, var det du som var en frivillig? Nej. Men, jo, det var det ju. Alltså, jag menar, jag tänker inte göra det i alla fall. Ja, det var jag. Jag är den frivilliga. Okej. Har vi någon till? Sandra? Va? Du vill ju paddla. Nej. Fast, jo, det vill du. Kom nu. Aj, nej, det vill jag inte alls. Släpp mig, sluta. Shh. Nu paddlar du, annars så får du ge mig 1000 kronor imorgon istället. Okej, jag ska. Ja, här är en frivillig. Och du är okej med att du vill då? Ja, det är okej. Bra, då blir det ni två. Therese och Sandra. Perfekt, min plan gick som perfekt.
ursäkta? Nej, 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 inget. Måste du ha så stora öron? Jag menar, du har inte ens några öron. Oj, det var inget. Ja, nu tar jag av mig den här och... alltså, du har faktiskt rätt. Han har ju inga öron. Alltså, du... Jag måste bara berömma dig för ditt skämt. Han har ju faktiskt inga öron. Alltså, oh my god. Okej, då börjar vi med att ni sätter er här. Okej. Vem ska sätta sig först? Det kan väl ändå du göra. Ja, okej. Så, jättebra. Och... Nej, alltså jag tror inte... Nej, kom igen. Nu har du ju sagt att du ska. Kom igen, Therese. Det blir kul, okej? Okay? Kan du visa alla andra hur duktig du är. Men kom igen då. Kom inte ihåg. Okej, okay, ja. Jag kör. Så modiga tjejer, va? Och nu så ska jag släppa ner det här i vattnet och så ska ni försöka paddla. Ni får turas om pinnen här är den som ni ska paddla med. Jag lägger den här så länge så får ni börja paddla sen. Och då får du börja som längst bak. Ja, visst. Nej, titta så bra det går. Du bara paddla lite mer. Vilket, oh, herregud, det känns som jag kommer ramla. Det går bra, det går jättebra faktiskt till och med. Jag tror att vi kanske ska byta lite plats. Jättebra, snyggt. Vad sa du, Elin? Alltså, jag tror att jag ska vara istället för Therese. Alltså, vet, hon är lite rädd för vattnet och så. Hon är ganska sjösjuk av sig. Men det verkar gå jättebra. Vi kan få köra efter den, jag lovar. Nej, alltså, jag tror vi ska inte byta typ nu. Wow. Yeah. Alltså, vänta. Vi måste byta. Och så tillbaka, jättebra. Ja, vi byter. Så, give me five. Lycka till, tack. Ja, okej, okay. Gör som du vill. Ska bara ta på mig hatten igen. Åh, herregud. Ska du hoppa på då? Ja, såklart. Ja. Försiktigt. Oj, vänta. Oopsan. Oj, herregud, vänta. Oj, nu går jag. Det är okej, jag kan också simma själv. Åh, herregud, jag kan inte andas. Så, är du okej? Ja, visst. Det är okej. Det där var inte meningen att det skulle hända. Och båten. Vänta. Det där var nog inte... eller... Elin, kan du komma? Vad är det? Just det. Ja, hej. Ja, var det där med meningen? Nej, nej. Självklart, du skulle aldrig göra någonting sånt. Förlåt om du trodde att det var meningen. Ja, det där var inte okej i alla fall. Vad säger jag? Ja. Nej... Nej, jag vet. Jag gjorde inte med flit, såklart. Skulle aldrig göra något sånt. Ja, okej. Bra. Ja. Jo, okej. Så här gör vi. Jag tror vi får ta den här lektionen en annan gång. För nu är båten där nere och jag kan inte lyfta upp den helt själv. Och jag tror inte att det skulle gå. Så nu så går ni tillbaka och så får ni rast istället. Så tycker jag att vi gör. Visst. Wow! Okej, alltså jag tror typ att hon gjorde det med flit. Ja, såklart. Det gjorde hon säkert. Men hon kommer ju aldrig erkänna det. Nej, jag vet. Är du säker att du är okej? Ja, såklart. Ja, du kanske får gå hem och byta om eller något. Ja. Ska jag följa med dig till fröken och kanske berätta lite vad som har hänt och så att hon vet? Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Ja, okej. Ja. Bra, jättebra. Att du vågade. Och så, ja. Ja, jag ska väl ge mig iväg.